Maträtt är för människor som lever i ekonomisk utsatthet. Hos oss kan man handla till kraftigt reducerade priser om man är medlem. Vi erbjuder också arbetsträning för människor som står väldigt långt från arbetsmarknaden. Jag får en stor låda med massa grejer som jag plockar upp och sätter på hyllorna. Och det kan vara, ibland får man ägg en dag, nästa dag får man ägg och så. Och det är lite roligt att inte veta vad man får plocka upp och så. Så det tycker jag är lite spännande och så. Vi förbereder maten eller värmer upp maten för elever i skolan. Och vi har 120 elever. Och vi har två kockar, de kokar maten. Men vi gör resten. Typ sallad, kokar ris, pasta. Samtidigt serverar vi. Och det är jättespännande jobb. Man får lära sig av andra och de har gjort innan och sånt. Så det känns jättebra och så trevliga och man skrattar och om man har några problem så pratar man om det och så. Jag är ju grunden undersköterska. Jag har ju jobbat i hemtjänsten i många, många år. Sen på grund av lite skada så var jag tvungen liksom att söka något annat jobb. Och jag tycker den här yrket passar mig. Jag trivs jättemycket. Jag älskar att vara i köket. Och jag hoppas att det leder till jobb. Ja, mitt drömjobb var ju innan jag började här. Det var att jobba på Johanneskyrkan. För jag vill jobba med olika människor i samhället. För att hjälpa folk och så. För det är ju nästan samma sak här ibland. Så det känns jättebra. Många som kommer till oss, de utvecklas, de blir starkare individer, deras självkänsla blir starkare. Men i dagens samhälle så är ju konkurrensen väldigt, väldigt stor, och inte minst för de som saknar en utbildning. Och här vill vi att allt från stora företag till mindre företag krokar an med oss. För att här har vi en fantastisk kompetent personal som är redo att ta nästa steg och få en anställning. Vår kock, han är det bästa. Är han det? Det är killarna.